tekniken är med oss. Nils Karlsson kommer att titta på en kompetensstrategi för Sverige. Varsågod Nils. Ja, det är en utmaning att uppvisa att sätta sin hjärna. Särskilt som jag gjort till med förväg. Nej, men jag ska göra det ändå. Och det baseras inte bara på dagens, utan det är lite grann en uppsummering av det här projektet som jag har rullat i 18 månader. Det finns rätt mycket olika rapporter om att, men jag tror det här kommer följa sitter an rätt väl till Maria var inne på det som Claire och Anna varit inne på. Och jag ska göra kortare än de 10 minuter som jag hade, utan kommer göra rätt snabbt. Och ett begrepp, man tar alltså med som ett begrepp, deep learning, tror jag. Då tror jag att deep learning handlar om reflektion. Att man tar med sig andra erfarenheter och kunskaper och integrerar det nya med det man tidigare kunde. Och en viktig del i det här att verkligen lära sig nytt. Det handlar om att skifta perspektiv. Och syftet med det här projektet handlar i hög grad om att skifta perspektiv. Den här bilden, jag ska presentera 5 punkter i vad jag vill kalla för en kompetensstrategi. Jag har senaste året pratat med ett antal företrädare från samtliga ledande partier om den här frågan. Det är ingen som har plockat den än. Vi sparkar över den här bollen till Maria för att se om vi tar den. Det är ingen utbildningsstrategi, det är en kompetensstrategi. Och det är väldigt medvetet att det är en kompetensstrategi. Och det här var det vi redan har hört. Det här har vi tagit in, tror jag. Vi ska göra en strategi av något slag. Det här har ni också funderat på. Och jag vill lyfta fram det här sista. Jag tror absolut inte att det finns någon enkel lösning där framåt. Här är det ett komplexa system. Det handlar väldigt mycket som kräver in i den sista panelen om instrument, möjligheter och att göra rimligare avvägningar. Jag har 5 punkter som jag ska presentera. Det här är den första. Utmaningarna kan inte leda att lösas enbart av utvecklingsinstitutionen. Alltså, den här frågan är så otroligt viktig. Att min uppfattning är att det här borde lyfta upp till ett nationellt mål. Näringsdepartement, arbetsmarknadsdepartement, socialdepartement. Fler aktörer måste in här och fundera över vad kompetens är och hur kompetens ska fungeras. Men politiken kan inte göra jobbet. Det är en fråga om kultur i grunden. Det är en fråga om attityder där ansvaret i grunden ligger på individerna själva. Annars kommer ingenting av detta. 2. Jag har varit inne på i flera omgångar här. Vi måste stärka förmågan för det här systemet att själv lära. Det kanske är det största problemet. Det är alldeles för monolitiskt, det är alldeles för trögt. Vi måste bejaka de här nya lärformerna, MOOCsen, systemutvecklingen med hjälp av valfrihet, entreprenörskap som jag var inne på, privata initiativ och lära av de goda exemplen, yrkesrättsskolan, Ekerö, teknikcollegen, allt vad det är som faktiskt fungerar. 3. Kunskap och kompetens är mer än teori. Vi måste på alla utbildningsnivåer komma bort från det här akademiskt drift-teoretiseringen. Vi måste få in de här generiska kompetenserna. Så jag tidigare pratade om generiska kompetens som språk, matematik och sånt där. Absolut, Maria. Men de här andra är precis lika generellt tillämpbara fundamentala för att man ska kunna fortsätta lära och för att man ska kunna göra ett nytta i samhället. 4. Jag har inte berört jättemycket, men jag tror det är fundamentalt och det har med frågan om kultur att göra. Goda normer kan inte skapas uppifrån. Jag tror inte de kan skapas av lärarna själva heller. Utan det här är ett samspel. Det finns en Nobelpristagare i nationalekonomi som heter Eleanor Ostrom. Hon har forskat mycket om det här. Normer
från kvalitet, vad kunskap och vad relevans är, det måste växa sig fram underifrån i en process där vi får in fler aktörer. Det måste bäras naturligtvis av lärarna. Det räcker inte med att Björklund eller Arnold eller någon annan minister står och pekar och säger att nu ska vi ha fina normer och prioritera kunskap. Utan man måste själv äga frågan på lokal nivå och kunna få definiera vad kunskap är. Sen, livslångt lärande är naturligtvis helt fundamentalt. Och det handlar ju både om att öppna upp möjligheter, finansiering, men se till att det finns ett utbud här. Jag tycker den här Rebeckas beskrivning av Open University är helt fantastisk. Tänk vilka möjligheter om 100 000 svenskar runt om i Sverige, i Bergslagen, i Norrland och annat, kunna få ta del och själv uppgradera sina kunskaper. Med egen finansiering, stöd av finansiering på olika sätt, vore helt fantastiskt. Sist men inte minst att avslutningsvis i den sista delen. Och här ligger ju den här grundläggande upprioriteringen politiskt, nationellt, kulturellt och en massa olika aktörer måste finnas med. Att förstärka viljan, drivkraften och förmågan att lära nytt. Och låt mig avsluta med att säga att jag hoppas att ni har fått lite av det här idag. Tack ska ni ha! Jag har ett sista medskick också att göra, eftersom vi nu har pratat om lärande och utveckling och kanske behovet av att avlära. Ni kommer alla få möjligheten att tycka till om den här konferensen. Det kommer en utvärdering på mig som vi är väldigt glada om ni svarar på. För då kan vi, Ratio, Microsoft och andra lära sig att bli bättre utvecklade. Vi gör regelbundet konferens för seminarier på huset. Så all feedback vi kan få från oss på ner kommer vi att ta till oss, du lovar. Nu är det slut för idag och tack för idag. Lunchen väntar utanför.